Hej där! Du, får jag ställa dig en fråga? Brukar du ta med sådana här engångsartiklar i plast, du vet, plastbestick eller plastmuggar när du drar till stranden eller till parken? Brukar du också ta med dem sen hem, efteråt, och källsortera? Göteborg, staden vid havet med fantastisk natur. Men både haven och stränderna hotas av nedskräpning. Framförallt av plast, där djur kan fastna, men också mikroplaster som kan påverka hela ekosystemen. Fortsätter vi som vi har gjort, så kommer om bara ett par decennier finnas mer plast i haven än vad det finns fisk. Det är inte ett arv jag vill lämna till min son. Bötfäll den som skräpar ner i Göteborg och fasa ut de där engångsartiklarna i plast. För att vi ska få rena hav och rena stränder, ja, men då måste alla göra sin del. Det finns miljövänliga material och det finns smarta tekniker för att återvinna. Det finns också politiker som vill gå före. Vi måste bara välja dem. Och det valet, det är ditt val.